dags att börja på amatörklassen. Och jag vet faktiskt inte hur många banor det är här. Jag räknar inte förut heller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bara 9. Ah, ja. Bara att köra, antar jag. Alltså nu, om man jämför det här med hindren i nybörjarnivån, så är hindren lite högre. Det kanske finns fler spurter på banan om man har tur. It's a sunny day in the beautiful countryside around Rolling Hills. Welcome to this show jumping event. Får se hur många spurter det var. Det är 2 spurter. Och så, vad hette banan? Var tog jag 11? I så fall är det 11 hinder. Men vart ska jag någonstans? Ja, där. Ibland kan man ju ha tur och ta lite så här urkassa vägar som jag gjorde där. Men det är väl att föredra att man faktiskt försöker gå den uttänkta vägen. Gud, vilka jobbiga svängar det var den här banan. Jag tror det här blir en sån här bonusbana sen. Jag tycker inte om bonusbanorna. Men ja. Där. Jag behöver en raksträcka där jag kan använda en spurt. För jag kan inte spurta i tajta svängar. Då man har använt en spurt så kan man förstås bromsa upp. Men då är spurten borta sen. Så man får ha lite koll på när man kan använda den. Jag vill inte använda min i onödan. Eller mina, jag har faktiskt 2 stycken i den här banan. Gud, vilken lyx. Men jag behövde bara använda en av dem. Head for the middle. Oh, jag trodde jag rev. Bra. Jag får svarta läder. Och jag ska byta kläder på Penny sen innan jag åtminstone går in i nästa. Vad är nästa för någonting? Är det amatör, proffs, halvproffs, halvproffs? Halvproffs är väl nästa nivå, I guess. Och inför det så ska jag byta upp mig till kavaj, tänkte jag. För att då får man väl vara lite fin om man ska hoppa höga klasser. Nu ska vi se, här är tidshoppning på gång. Our enthusiastic evening spectators are in for a treat at the elegant Royal Estate. Jag gillar inte att vissa rättuppstående hinder, som ni ser här gröna där till höger var det, att det bara har 2 stycken bommar, för det ser så konstigt ut. Det hade varit bättre om det var fler bommar så att man verkligen såg att det var ett hinder. Och jag har 3 stycken spurter, det är bra. Utmärkt. Och jag tycker inte om de här snäva svängarna precis innan hindren. De är lite läskiga. För det kan gå åt skogen. Det är bättre med snäva svängar efter hindren. Vilket händer väldigt sällan. Jag hade velat att det var en till bom under där. Till och med en markbom kanske. Oj. Det är bra att jag sitter och funderar över helt andra saker så att jag liksom missar att svänga på samma gång. Jag har funderat lite grann över fler spel att spela in då jag är färdig med det här. Som jag sa sist så tänkte jag spela in Penny Girl-spelet. Alla 4 episoder som finns där. Det är förstås ett spel man fick i Penny Girl-klubben, den nuvarande Pollux-klubben. Då jag är färdig med det. Eller jag vet inte om jag börjar med det först, jag får se. Men jag tänkte också spela in Stallets hemlighet och Horses. Dock kan det dröja lång tid. Men någon gång tänker jag att det ska hända. Vad ska jag nu? Alltså jag trodde ju aldrig att jag skulle börja spela in video. Det trodde jag verkligen aldrig. Men det blev lite annorlunda än vad jag hade planerat. Det brukar bli så då jag planerar saker. Och liksom, varför ska man inte spela in de spelen man har? Jag hade ju tänkt spela in någon Zoo-tycoon-grej också. Det skrev jag på min blogg för ett tag sedan. Sen blev det aldrig någonting av det. Men någon gång ska det hända.
hade jag tänkt. Excellent performance. Det var vackert. Jag ska någon gång också spela in fler redigeringar, för jag vet att det är jättepopulärt. Jag tycker själv inte att det är så roligt att spela in, för att jag är ganska noggrann med hur jag spelar in mina saker. Jag vill ha välregisserade videor. Jag vill inte ha någon redigeringsvideo där man liksom kuttar till massa andra saker hela tiden då man ska byta runt, utan då jag har en redigeringsvideo så är jag jättenoga med till så att det bara är själva redigeringen som kommer med på videon. För det är väl det man tittar för. We have a great turnout for this afternoon's show jumping competition and the spectators are eagerly anticipating the upcoming event. Så jag tycker det är lite jobbigt för att jag sätter som press på mig själv, men jag är lite perfektionist när det kommer till sådana där saker. Då det jag gör inom SSO, inom hästspel, inom det här communityt, så vill jag vara på topp. Och det är väl det som gör att jag faktiskt har varit ganska framgångsrik inom det här. För det får man väl säga att jag har varit ändå. Jag driver Sveriges just idag femte största wiki. Den går lite upp och ner hela tiden. Jag har en stor blogg. Jag har inget liv. Ni fattar. Nej, men det känns bra att faktiskt kunna stå för det man gör, för att man har gjort det på ett proffsigt sätt. Excellent round for horse and rider. Vad fick jag nu för någonting? Jag fick kamouflagebyxor. Har ju varit lite populära på sistone. Eller jag såg några barn i somras med sådana. Jag tycker det är jättefult. Usch, jag skulle aldrig våga ha på mig kamouflage-ridbyxor. På tal om ridbyxor så jag faktiskt köpte för bruna nu för några veckor sedan. De var jättesnygga. Jag som inte har köpt ridbyxor på hur många år som helst, för jag har haft turen att ärva ridbyxor. Så jag har haft bekörbyxor sista åren. Nu är de så utslitna så jag var tvungen att köpa nya. Men ja. Jag vet inte ens varför jag nämnde det. Good afternoon and welcome to Greenville. We have some great show jumpers here today. Hopp. Ja, jag måste verkligen byta kläder och utrustning på de här båda. Jag kan inte hålla på för länge inne på samma spår, eller hur? Jag har inte en aning om hur många hinder det var på den här banan, men det ser ut som att det är jättemånga. Det är säkert många långa galoppsträckor också. Jag har spelat alla de här banorna förut, det har jag gjort. Men det gör ju inte att jag minns vilken som är vilken och hur man gör det här och åt vilket håll man ska gå nu. För det är ganska många banor sammanlagt. Nu har jag inte räknat. I den här delnivån får man väl säga, eftersom det här är amatörklassen, så var det ju 9 stycken banor. Jag gissar att det var 9 i nybörjarklassen också. Jag har inte kollat upp det. Men så är det säkert. Och då kanske det är 9 i nästa också. Det måste jag faktiskt kolla upp, men det orkar jag inte göra nu. Jag kan inte tappa ner spelet det jag spelar in liksom. Lite får man väl. Ha koll. 2.48 är maxtid. Känns som att det är ganska mycket kvar då. Kan jag svänga här? Ja, det kan jag. Oj, vad en oxer. Oxrarna kräver faktiskt att man har lite mer fart än de rätt uppstående hindren, måste jag säga. Det är så att hästar hoppar lite annorlunda på olika hinder, och det har de faktiskt tänkt på det här spelet ibland. Sådana här höga rätt uppstående hinder, de hoppar hästen lite mer rakt upp och rakt ner. Medan oxrar, som består av 2 hinder som står väldigt nära varandra, som hästen hoppar som ett hinder, de hoppar hästen lite rundare över, som stampar ifrån längre bort. Nu vet jag det. För att ta lite genvägar här så att jag faktiskt kommer fram någon gång. Oj. 3 längdhinder på rad. Oj, oj. Så, det gick ju bra.
Excellent performance. Hoppa. Ja, silver 1. Det finns flera liksom silverschabrak i det här spelet. Det innebär att de är liksom det är vita schabrak fast de olika bordrar, kanter, passpaler. Vad säger man? Jag vet inte. Någonting säger man i alla fall. Ja, det här är en vanlig hoppbana. Vad skönt. Jag tycker nog bäst om hoppbanorna där man kan få fel. De här tidsbanorna har jag inte så mycket för. Fast de här tidshoppningarna kan man ju ändå vinna trots att man river. Bara man är himla snabb. Men ändå. Jag brukar inte riva om man är noggrann. Good morning, Rolling Hills. It's a nice day for show jumping. Hade han inte mer att säga än sådär. Hepp. Hepp, hepp, hepp. Då kör vi. Och jag vill kunna se hur många hinder det är. På tal om hinder, det jag spelade det här Pennygirl-spelet häromdagen så spelade jag terränghoppningen som finns i spelet. Om börjar på typ så här, ja, det är en terrängbana med 8 hinder och man känner, ja, det var jättemycket. Det är mycket terräng att hurra för. Och det jag väl kom till sista banan så var typ 38 hinder och jag kände bara, men gud, vad håller de på med? Och det känns som att det tar så himla lång tid och det var alldeles för mycket och man kände bara, nej, stopp, gör om, gör rätt. Men jag kommer förstås visa det ändå någon gång när jag har tid. Men just då kände jag typ att jag ville gå och gräva ner mig någonstans. Jag har inte kunnat sträckspela det spelet. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna spela in det på film. För jag orkar inte spela mer än typ en kvart. Jag blir helt körd. Jag tycker inte riktigt att det är intressant nog. Eller det är intressant med så långa laddningstider så jag hinner tröttna. Eller liksom, för att kunna gå från ett ställe till ett annat så hinner jag kolla Instagram. Både mitt privata Instagram och CSO Instagram. Jag hinner kolla kommentarer på bloggen. Jag hinner, alltså jag skulle kunna leva en hel dag mellan de här laddningstiderna i Pennygirl-spelen. Men ja, det är snygg grafik i alla fall. Man får väl ge dem det. På tal om snygg grafik så provade jag spelet Arch Age. Jag tror det heter Arch. Arch Age. Jag provade i alla fall det i förrgår. Ja, typ 3 dagar sedan. 2-3 dagar sedan. Jag fattade ingenting. Men det var fantastiskt snygg grafik. Jag tänker spela det igen. Då jag har tid. Och jag ska spela Lord of the Rings online någon gång också. Det har jag tänkt göra i flera år, men det blir aldrig av. Åh, så mycket spel jag vill testa. Wonderful round for Horse and Rider. Jag skulle kunna sitta på heltid och recensera spel och ändå inte hinna med allt jag vill. Ja, vita byxor, det är bra. Det behöver man om man ska tävla höga klasshoppning. På tal om saker jag inte hinner med, jag vill ju redigera typ 5 miljoner bilder också, men det hinner jag ju inte. Nu har jag faktiskt gjort, vad är det, sammanlagt 6 bilder på beställning. Jag har aldrig någonsin redigerat en bild på beställning förut. Nu var jag ändå vinnare i mina tävlingar, så jag har valt ut vilka som skulle bli redigerade för att jag inte vill utmana mig själv för mycket. Men det är jättesvårt att få en annans vision i huvudet. The show jumping course here at Royal Estate is looking good on this fine morning. Ja, och jag har också insett att även om det ibland är väldigt skönt att redigera efter andras önskemål så att man liksom inte behöver tänka så mycket själv, så är det jättetufft om man har för mycket riktlinjer. För man kanske får någon bra idé på vägen och så inser man att nej, det här passar inte överens med det som är önskat. Och det blir nästan inte så att, eller det är nog därför som jag har valt sen innan att jag inte ska göra redigeringar åt andra. För att jag vill inte kompromissa för mycket. Jag tycker ju faktiskt det är jättetufft att göra saker åt andra för att man har såna förväntningar på sig. Nu har jag på något vänster, fråga mig inte hur, blivit ganska duktig på att redigera. Det måste jag säga själv, jag blir helt chockad när jag ser mina resultat. Men det gör också att folk har förväntningar på mig. Och om jag ska göra saker till andra förväntar de sig att det ska bli riktigt bra. Och det är jätteläskigt att man förväntas göra underverk när man själv inte har en aning om vad man håller på med. För 90% av tiden jag redigerar sitter jag bara, undrar hur det här kommer att sluta. Och så blir det jättebra.
och ibland blir det inte alls bra. Men jag har faktiskt visat upp vartenda redigering jag har gjort. Sen kan jag efterhand sitta och tycka, men herregud vad jag gjort här, det här funkar ju inte. Wonderful round for horse and rider. Ja, det är i alla fall en av anledningarna till att jag inte vill redigera åt andra. En annan anledning till att jag inte vill redigera åt andra är att om jag skulle säga att jag tar emot redigeringar så skulle jag få ungefär 5 gånger fler förfrågningar än vad jag redan får. Jag får på Instagram och på Facebook förfrågningar cirka 2-3 gånger varje dag om jag kan redigera bilder åt andra. Vissa skickar till mig bilder och säger bara hej, redigera det här åt mig. Och jag känner bara nej, varför ska jag göra det för? Jag är inte skyldig er någonting. Och visst, det är jättekul att folk uppskattar det man gör, men man kan fortfarande visa lite respekt och inte bara ta för givet att man ska göra saker åt den bara för man varit snäll tidigare. Och jag vill verkligen vara snäll, för att jag tycker det är jättekul att vara del av det här communityt. Och jag tycker det är jättekul med alla underbara människor som finns här, men jag tänker ju inte bli översprungen som en dörrmatta. It's a sunny day in the beautiful countryside around Rolling Hills. Welcome to this show jumping event. För liksom, om jag skulle göra en redigering åt alla som någonsin ber mig, jag skulle inte ha någon fritid överhuvudtaget. Det skulle vara helt omöjligt. Så därför kan jag helt enkelt inte säga ja, jag kan göra redigeringar till alla som vill. För att det skulle inte fungera. Så det är inte så att jag bara är någon bittertant som sitter här och tycker att nej, jag vill inte dela med mig till andra. Jag har inte tid. För det är inte rättvist att jag ska välja ut dem jag tycker om lite mer att göra redigeringar till. Det vore inte schysst mot alla andra. Så då är det bättre att jag inte gör alls helt enkelt. Om jag gör redigeringar så är det för att jag känner att ja, men nu vill jag verkligen. Så ja, det är på det spåret i alla fall. Jag skulle nästan vilja ha in lite tänk från Zoo-tarkon-samhället. Jag har ju spelat Zoo-tarkon i många år. Numera Zoo-tarkon 2. Det finns jättemånga som gör eget material till spelet och släpper det. Och inom hela communityt så finns det en jättestark regel att man ska aldrig någonsin vara på en designer och fråga när blir det här klart eller någonting åt det hållet. För att det räknas som riktigt respektlöst. Excellent performance. Och det skulle jag gärna vilja ha in i SSO att, eller liksom få med det in i communityt, att man kanske får tänka till lite innan man frågar så att man inte bara går runt och retar upp folk som redigerar och sånt, utan man får alltså tänka till lite grann. Ifall folk någon gång säger att man inte vill göra redigeringar till andra, då får man väl respektera det. Nu ska jag sluta klaga. Jag älskar att klaga om ni inte märker det. För vi har låst upp en klass som heter halvproffs, det är nästa klass. Och vi är inte klara än för att jag har typ 3 banor kvar, va? 2. Ja, det var bana 7, eller hur? Då blir det 8-9, ja. Och nu är det bonusomgångar! Yay! Jag tycker inte om bonushoppningarna. Sa jag bonushoppningarna eller bonusomgångarna? Eller vad sa jag för någonting? Strunt samma. Hur som helst ska jag överleva det här. Jag vill gärna ha en guldmedalj. Helst. Welcome to Royal Estate for this afternoon's equestrian entertainment. Är inte tajta svängar i den här banan? Jag tycker inte om tajta svängar på stjärnhoppningar. Och ja, jag älskar att klaga. Jag lever för att klaga. Jag klagar för att leva. Det är så. Jag kommer sluta som en galen bitter tant med 15 katter som kommer äta upp mig levande. Var fick jag det därifrån? Jag vet inte. Jag har inte en aning vad jag håller på med just nu. Jag liksom bara glider runt här och försöker överleva de här banorna. Jag tycker inte om stjärnbanorna. Och nu klagar jag igen, men Authentic. Vad gör man? Oj, rev jag. Reva. Nej, gjorde jag inte. Jag tycker spurta. I'm gonna run. Jag tror inte jag har så mycket skydd på mig. Hur många hinder har jag kvar ens en gång? Det är ju jättejobbigt. Jag kan ju inte uppskatta tid.
Och egentligen kan man väl gena där, men jag behöver nog ha alla stjärnor jag kan ta. Nu är det väl målgång, sätt i målgång. Ja, nu är det målgång. Gasa! Excellent round for horse and rider. Vad bra! Den där sadeln är inte snygg. Jag ska visa den någon gång, kanske. Jag kanske visar den. Jag kanske inte pallar, men hur som helst. Nästa bana. Superstjärnor. För jag tänker kanske att jag inte behöver visa när jag byter kläder och sånt där. För att det vet ni hur det ser ut. Jag har nog aldrig låst upp alla kläder som finns i det här spelet. För att jag har inte spelat minispelen förut. Och jag vet inte om jag orkar låsa upp allting heller. För att jag är inte så jättetagg på det här med minispel. Jag har inte nerverna för det. This morning's event features some truly excellent show jumpers, and the crowds are clearly looking forward to seeing them compete. Inte det här, den här tävlingen med typ aslånga galoppsträckor. Det är ganska många som har aslånga galoppsträckor, men... Jag har tänkt lite på hur svårt det är att få tag i det här spelet numera. Och det är ganska synd. För att det här är nog ett av de bättre hästspelen som finns. Nu har det varit ganska få sista åren. Eller jag har letat runt efter hästspel. Jag tittade på Amazon.com och hittade jättemånga hästspel. Jag är verkligen tagg på att köpa dem, men jag är asfattig just nu. Det fanns en sån här pack med typ 3-4 dataspel. Och jag vill så gärna köpa hem hur många hästspel som helst och testa dem. Men vissa är så gamla så jag vet inte ifall de kommer funka på min dator. Liksom de här häst- och ponyspelen funkar inte på den här datorn. Och det är... jätteirriterande. Det är väl att spela spel. Ja, jag är en nörd. Vad gör man? Jag har inget liv. Mitt liv består av en SSO-blogg. Och lite videor. Ibland sitter jag faktiskt och spelar själva spelen också utan att prata med mig själv som en dåre. Ibland är jag verkligen tvungen att bara bromsa upp lite grann så jag hinner svänga också. Och jag minns nu minns jag den här banan, för jag har haft jättemycket problem med den här och jag ska försöka vinna den. Men jag tror jag kommer lyckas nu. Och kom igen hästen, gasa, gasa, gasa! Det går. Wonderful round for horse and rider. 2 sekunder till godo. Bra! Så det här var sista banan nu. Ja! Sista amatörbanan. Så, i nästa del så ska vi vidare utforska. Och då ska vi gå in i halvproffsens värld. Så det kör vi den gången.